Ja, Liam, det stundar bara ett par dagar bort här inför seriepremiären borta mot Mjölby. Hur är känslan för dig och gruppen när det bara är några dagar kvar? Det känns bra. Vi hade ett möte igår och summerade den här försäsongen som har varit. Men det är en positiv känsla i gruppen. Vi är lite revanschsugna om vi ser resultatmässigt från sista matchen här. Men känslan är bra. De har bra hunger och vi är alla väl förberedda för söndagen. Ja, om du summerar försäsongen, hur har den varit tycker du? Upp och ner, som en försäsong ska vara. Vi började med 2 vinster som följdes av ett par förluster. Resultatmässigt är ju inte det viktiga än på en försäsong, men vi har haft delar i spelet som har funkat väldigt bra, delar i spelet som vi behövt jobba mer på. Men tack vare de matcherna har vi kunnat sett lite brister i spelet också som vi har justerat och fixat på nu inför söndagen. Ja, för i början av försäsongen så spelar ni också med rätt så många spelare nu på slutet. Har det varit lite manfall? Vad har det gjort med den här truppen nu när ni har fått spela med lite kort om folk och några borta? På ett vis har ju de killarna som varit här och kört fått en större del i att kunna vara väl förberedda och spela mycket inför säsongen drar igång. Liksom. Sen så har det ju varit tufft. Vi har ju tränat med lite folk och spelat med lite folk, vilket har varit jobbigt. Så att vi har också varit väldigt fokuserade på att ta hand om kropparna här nu och se till att vi är fräscha inför söndagen. Men det är klart att vi hade önskat att vi hade haft lite fler folk på plats. Men det börjar ordna upp sig nu. Nu är vi i princip alla här. Är du där ni tycker att du tycker att ni ska vara när det är bara några dagar kvar? Jag är ju lite perfektionist, så att jag skulle säga att nej, vi är inte där jag vill att vi ska vara. Men vi är en bra bit på vägen och grabbarna är väl medvetna om vad vi behöver göra. Och de är liksom, de är hungriga och villiga att lägga ner det arbetet också. Så att på det viset tycker jag vi är en väldigt bra bit på vägen. Sen finns det alltid saker att jobba på. Ja, vad har ni fokuserat på mest här de här sista veckan? Vi har ju liksom en grundtanke att vi vill vara aggressiva, spela väldigt aggressivt med mycket fart. Nu har vi de senaste veckorna varit inne och pillat ganska mycket i detaljer i spelet, vilket gör att vi kanske har tappat den här grundidentiteten i det aggressiva. Så någonstans har vi fokuserat på att komma tillbaka till det. Och sen så lite grann hur vi ska justera lite i försvarsspelet för att inte släppa till lika mycket lägen som vi har gjort här de sista matcherna. Det är väl främst det. Ja, vad har ni pratat om i truppen då med målsättning här efter ett par tunga år? Målsättningen i gruppen kommer vi hålla intern. Den har vi för oss själva. Men det är en tydlig målsättning vad gruppen vill. Och vi vill så högt som möjligt, så kan jag väl säga. Ja, kritikerna tippar ju Borlänge återigen botten 2. Vad är det som talar för att Borlänge kommer att chocka dem och vara högre upp än så? Vår grupp framförallt. Hungern vi har, drivet vi har och det faktum att vi är här nere och ser den här gruppen och pojkarna varje dag. Och där, det gör inte de här så kallade experterna. Ja, hur ser laget ut inför söndagen då? Just nu så har vi i princip full trupp, vi saknar några namn, men förhoppningsvis till på söndag så kommer vi kunna ha alla killar redo. Ja, första matchen då, Mjölby borta, tankar inför den? Det är en tuff första match, det ska bli kul, Mjölby är ett bra lag, så vi kommer kräva ganska mycket om vi ska vara där och fighta som poäng, men absolut en match där vi ska kunna vara med och vinna och ta poäng. Liksom. Så att, det ska bli kul. Tufft, men kul. Och vad blir nycklarna för att ni ska kunna bära en seger direkt i premiären? Att vi kliver ut väldigt aggressivt. Vi är hungrigare än dem. Vill tävla mer, åker mer skridskor, vinner mer puckar. De bitarna framförallt. Då är vi ett jävla bra lag. Då önskar vi stort lycka till och sen ses vi återigen på hemmaplan på onsdagen därefter. Tack så mycket.